Ja, Jussi har nu svårt ut med Shaki och ramlar utanför dörren. Här kommer Shaki. Åh, titta, Jussi med Hanna. Hej Jussi! Ja. Pang. Och så flyttar vi lite fast så kan jag inte fasta. Det kan jag, ja. Ja, gör det då. Ja, lite fint. Ja, vad bra. Då slipper jag frysa. Nej. Nej, jag vill inte. Jag vill inte frysa i natt. Du vill inte frysa. Tack. Jävla problematiskt, jävla ikväll. Det var ett jävla liv! Kan jag få ta med dojen innan man börjar klaga? Ja. Ja. Var är skolan då? Jag vet. På fötterna fastnade med sitt tungkoko. Nej. Vilka har du druckit då? Nej, jag tycker inte jag. Här är mitt jag. Smaka bland.
är en jävla dåre. Ska vi ta den fötterna och bära in där? Jag tar den här. Ja, vad fan? Jag är van. Vad är det där? Ja, det här är van. Jävla klapp där. No, så vi är ju man. Är du finne eller? Linda pillar. Ja. Ja. Men det kommer jag bara. Kom igen. Oh, han har vaknat. Nej, han dog. Houston, we got a problem. Hörru, Adde, kolla tiden. 6:04. 6 minuter. Ja, det ska jag göra. Ja, 6 minuter. 6:30. Ja. Slapp till linen. Nej, Adde, du är i vägen. Jag är för mörkt. Det blir för mörkt. Fan. Och så kan du resa dig upp igen. Jag var så stärra. Jag är inte faktiskt. Vad är det här då? Lyssna då. Vad är det här då? Jag har fallit upp på röda sängen. Vad är det här då? Jag är mycket mer röd. Det är Linda som dricker dig på pungen. Linda, kan du lyssna? Linda, det var 7:30. Vad som är det nu då? Aldrig skulle ha en jobb. Är det någon som sa mig som kan fråga? 1, 2, 3. Hörni, får jag bara fråga? Ja, vad är det nu då? Jag måste dricka min grogg.
snart. Jag har inte tid med det här. Har du gjort någonting?